är inte politiskt korrekt alltså. Inte okej okay, alltså. Nej. Men då är det så här, man får göra en sån rolig dialekt så länge man tillhör den folkgruppen. Det är ju regeln. Och jag har gjort ett DNA-prov. Jag spottade i kopp, skickade det till USA. Viktigt att man skickar till rätt adress. Lite tips. Och så fick jag tillbaka resultat. Det visade sig då att jag är 4% östeuropé. Så det innebär att jag får göra den rösten så länge det inte överskrider då 4% av den tid jag står på scen. Så jag ska uppträda i 20 minuter. Det innebär 48 sekunder av hello! Great to be here, hello! This is my goat, I fuck it. Alltså det här är helt okej. Okay. Men ni säger att det här är inte okej. Okay. Nej, det här är inte okej. Okay. Det här är helt okej. Okay. Man är ju rätt trött på den här österifieringen av samhället, så är det ju. Alltså som östeuropé vill jag bara, alltså man är ju lite... Så förra året i Södermalm, jag såg en kille med sån pälsmössa. Jag bara, hallå, pissa inte på min kultur. Alltså ni vet. Jag såg en kille med mjukisbyxor sparka en hund. Jag bara, hallå, det där är... Det är vår grej.